Hur läget tillsammans, mitt namn är Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten CSGO kompetitiv eller tävlingsinriktad match. Idag kör vi Dennis. Hej. Och vi hade tänkt att köra en match då på Nuke. Så just nu är det uppvärmning och matchen kommer börja om... Jag kan få honom. 30 sekunder. Ja, precis. Om ni vill se mer CSGO eller Counter-Strike på min YouTube-kanal, glöm absolut inte att lämna like. Oj, där fick vi en liten fin trippel. Men i alla fall, ja, då ska gamet starta nu då. Så det är nice. Och jag rekordar med Frapp, så där kommer nog kanske lagga lite. Det laggar redan nu lite. Den ligger på 30 fps. Så good luck. Vad ska vi köra om? Jag tycker vi rushar in på A. Det brukar fungera. Så... ja, 30 fps, det är inte det skönaste att ligga på. Och vi, just det, jag fick precis en ban. Jag råkade kniva kille i gamet innan, vi fick en tie, eller Dennis fick en tie. Vi spelade där. Jag blev bannad för att råka kniva kille, så jag fick en 7 dagars ban. Så jag köpte mitt troll, typ nya, eller typ nya konto, det typ lallar ut lite. Det är därför inte jag har några skins. Och jävlar. Och nu har jag 30 fps på, så jag laggar sjukt mycket. Jag har en main, eller vad säger en... Shit, jag har 30 fps, vet du hur mycket jag laggar? Aj, en hatt. Hatt, jag tar den med. Jag vet inte vad det heter, blåhus. Sen är det en main också. Jag tar den. Starbots. Wow. Jag har 30 fps, det är jättevidigt. Jag laggar, vad ska jag göra? Jag vill ha, min fps ska jag flyga upp. Okej, så jag just nu laggar, det är därför jag spelar som en kratta. Men som sagt, lämna gärna en like om ni vill se mer CSGO på min YouTube-kanal. Ska vi se, 100 likes så kommer jag göra en ny video. Vore nice. Kör om. Ska vi? Jag borde köpa en Peepy Bison. Oh my god. Alltså jag, antingen måste jag skaffa mitt grafikkort eller så måste jag... Är det ramen? Det är nog det bästa att skaffa. Du har väl en bra processor, antar jag. Nej, jag menar ram. Ja, den rushar säkert typ yard eller något. Kolla runt rum. Jag är uppe på alla ställen. Wow, där satt en kille. Alltså, vi måste ju ta där. Va? Jävlar vad de langar kills alltså. De har inte plockat upp några vapen typ. Oh, jävlar! De vann! Nej, vad sjukt! Jag ska bara starta om recordingen, så där tar du. Sådär, det var tillbaka. Vi får väl äcka igen då, helt enkelt. P250 brukar jag... Ja, det där var ganska konstigt. Nu ligger jag på 60 fps, nu laggar ingenting, det är skönt. Men ni kommer inte kunna se när det laggar och sådär, så det är liksom... Ni sitter säkert som frågetecken. Men i alla fall, jag fixar mig hela min setup bra, så det är riktigt nice. Så just nu sitter jag och spelar på en skärm där jag inte brukar spela på. Jag får ringa med mig. Oj, fuck. Jag fick en. Oh. Vänta. Jag ska läsa bomben nu. Han är här. Han är minus 64. De har dem. Bra, plocka vapen. Så det är då jag och Dennis som spelar. Nu kommer han förmodligen dö. What? Vart kollar han? Vart är då? Ja, vi drar Neko igen. Bara ingen köper. Det är värt att köpa P250 tycker jag. Den kan jag rädda. Hämta, ge mig bomben. Drop the bomb. Orange. Drop, please. Tack. Gör du sin event? Ja, jag kommer med. Jag är nere i B. Eller en ramp. Oj, jävlar. Shit, de brukar alltid komma där, säger jag bara. Åh nej, jag fick en och sen dog. Åh, han har C-sätta, vad gör han? Kan inte ens öppna dörren. Ja, hej då, Rip. Hej då, rip, rest in peace.
Rip in peace. Alltså, det är ganska onödigt att köpa CZ när man inte ens använder den. Alltså, ett skott i taget, ett skott i taget. Alltså, nu kör vi. 60 fps. Hela fadderullan. Ja, vi kör outside. Ja, det är det som skriver. Hör du smoke? Japp. Smoke, ja. Jag drar garage-smoken. Japp. Jag är blå. Nej, så skönt. Nu ska väl lägga sig ganska. Jag flashar. FPS. Kom in nu, kom. Du har bomber, kanske inte brukar först. Akta här. Rush in. Nej, men så väntar de där, alltså snälla. Bra, Samuel. Ledsen, ledsen, ledsen. Plantar han, eller? Ja, han fick. Vad? Man kunde... Ja, en window. Sista window. Nej. Han är minus 24, han har han. Han är minus 26 på den. Bra. Åh, oh, nice. Good job. Vi försöker få typ 6 runder på T. Ja, då är det nog ganska chill ändå. Jag tror han var svensk. Han bara, tack. Ska vi gå rom? Åh, okay, oh, fuck, jag glömde att köpa Vi räcker där ganska sent, så det är därför vi låter lite trötta. I alla fall jag har varit på YouTube Kia hela dagen och monterat upp hela mitt skrivbord och typ allt, hela min setup. Det är sjukt mycket grejer. Okay. Det är inte bara liksom någonting jag satt upp på typ 2 timmar. Det här, vi snackar upp 10 timmar. Så det är tunga grejer. Jag glömde att köpa dem nu. One main, okej. Okay. Ja. Alltså, så jävla många flashers. En är... Doors. Ja. Ska vi rotta mig in? Ta bomben då. En är min. Åh, oh, nej. Det är ingen normal 30 open, så... En var precis... Wow, vilken vanklig. Och jag har HSM. Nice. Jag har 30 fps, det där fps är som en katt där, det är... One rain. Oh, men... Autosniper, hur? Herregud. Han måste inte köpa en Kevlar. Alltså, en kill on... Vi måste äcka. Har han. Ja, samma. Jag råkar köpa Nova. Oh. Fuck det, jag köper Flash också. Nej, jag är Russian event. Russian event också. Jag har en känsla av att det här kommer gå riktigt jävla dåligt. Nej, jag har inte. Bomben flög den ner. Den flög ner i vänt, tror jag. Jag tror jag gjorde det. Skynda dig upp. Oh, shit. Oh, snyggt. Ja. Den är död i alla fall. Jag fattar inte vad han håller på med. Vad fan gör han vid outside? Ah, ja, det var en echo. Vi köper, va? Nej, det gör vi inte. Va? Hur kunde jag få så lite pengar? Han droppade. Ja, gå inte ram på nåt. Nej, okej. Jag tycker vi går in på A, eller? Nej, vi går outside. Han står med AP, vet du vad? Här med mycket smoke, ja. Jo, det är sant. Om någon har smokes. The flash is real. Jag har en känsla av att det är ganska dålig det jag går.
Vart blir jag skjuten ifrån, alltså? Herregud. Vart fan är han då? Såg du klicket? Ja. Secret, I think. Oh, nice. Vi har lag. Autosniper. Nej, men det är lugnt. Ska vi köpa det? Nej. Alltså jag det är mitt andra game idag och det andra blev bannat på sen att jag kört mycket under två veckor, så det är därför jag spelar ganska dåligt just nu. Han gick ekko bra. Oj. Sorry man. Och så var han tvungen att skjuta mig på riktigt. Alltså. Kan han planta snabbt eller är han retarded på riktigt? Nej, han är bra. Vi ska inte klaga på honom. Nice. Så det var ganska dumt av honom att rusha in egentligen. Oh my god. Ja, han stod där. Ja, han är minus 74, de har han. Pistolen. Ah. Upp. Står där nere, här nere. Bra. Ah, var där. Jag kommer inte kunna göra så mycket. Nej. Hejdå. Ah. Ah, ja, det var en echo. Alltså, jag tycker orange. Kan orange prestera lite i alla fall? Han är så här 5 års veteran och allting. Eller om det är så. 0-0-8-0. Vart fan ska vi gå? Vi går inte outside. Vi rushar in av. Nej, vi går ramp. Nej, han står med outsniper. Nej, men vi flashar. Ja, men han kan ju bara spamma, så det spelar ingen roll. Vi går in av. Men alltså vi... Ja, okej. Okay. Nej, men du kommer alla gå... Nej, gå inte in av! Minus 87 i min. Sex bredde nu, men bra. Bra där. En var bakom den här. 3-4 ni har där. Egentligen borde ni alla dra upp heaven nu och gå. Det var jävligt smart. De håller bara med autosniper. Go heaven and then go to A. Ja, bra. Nu går ni av. Sista A. B. Ja, en kille B i alla fall. Tyckte jag såg den andra killen också B. Japp. Okej, sista killen B. Nere i secret. Ja, det var bra grabbar. Good job. Sätt dig i hatt. In the vents. Eller sätt dig bakom vänt eller någonting. Det är jävligt osäkert. Han vill save honom. Var någon där nere? Han var i secret sist. Jag tror blåa kommer dö nu. Jag fattar inte varför grön typ så jävla hår. Han kommer ju förlora sitt vapen nu. Nej, och orange. Åh, han är main. Nej, vad säger jag? Det är grön. Ja. Alltså vad gör orange? Ska han inte säga vad sin AK? Nej då. Så han är ju retarded på riktigt. Nej, men han är bra. Inte klaga på folk. MG2 mitt main arkiv som undrar. Och Dennis har varit typ DMG eller sånt där. Jag fucking sugen. Dennis är typ, vad har hänt egentligen? Sämst. Nej, det är bra. I alla fall 2 ronder till, sen det är bra. Ska vi gå ramp eller? Ja, jag gick dit förra ronden som jag flashade. Oh my god. Men snälla, vart är alla på riktigt? Här kommer någon rusha in. Wow.
30 fps. Nu är 60. De kommer. Nice. Nej, jag råkar dra över till min andra skärm. Och där var tillbaka och jag råkar... Vad råkar jag... jag råkar klicka på min andra skärm på min musen. Det är det som är jobbigt med två skärmar. Jag vet, alltså, när jag typ drar så här snabbt, då kommer jag över till andra skärmen. Jag har ingen aning varför. Stepsy... Ja... Satt han. Just det. Ja, oh, han måste... Ja, oh, om man dör efter då får han noll pengar och tappar sin AV. Jag känns att... Snälla. Oh. Lucky boy. Vickar. Åh, jag har bara 1600. Nej, vänta, vi köper pistolarmor eftersom han har vi. Dropp. Jaha, okej. Okay. Ja, pistol. Jag köper granater och skit också. Jag köper kevlar och P50. Skulle kunna rusha ner vänt, fast då... Jag? Jag skulle kunna också. Snälla, kan han pika? Oh. Ska alla rusha in på A typ nu. Skjut lite på yard, skjut lite på yard. Och en secret. One secret. Hörde man mig? Ja, det hörde man. Fan, jag är pissnödig. Fick planten. Vart plantar ni? B. Okay. Sätt mig runt rum. Och en skitskadad vid... En till ramp, tror jag. En tog sönder vänt också. Ja, jag hörde, vänta. Bra, bra, bra. En är nere, han går in i ditt rum. Nice. Det är väl AV-killen som... Jävligt bra jobbat. Jag äckade, eller jag typ köpte bara pistol. Jag köpte P250 sen typ. Jag köpte P250 och Kevlar. Va? Han dödade mig. Va? Han typ får baka mig hela tiden och typ. Vill du ha dropp eller? Nej. Det går ändå hyfsat bra. Om vi får 6 runder då är det... Minst 6 runder ska vara. Jag går här borta. Shit. Jag är inte av i snubben om man säger så. Är det en diko är det? Åh, oh, herregud. Rip. En står där ute för garage. En rom. Men, va? Wow. Hans första kill.
Ja, vad sa han att vänta på? Är det B eller? Nej. Alla är typ vän och vänt. Ja. Vad ska jag göra? Ja, två vad vi har som... Nej, gå bara från main och sen bara försöka få några kills. Ja, ligger bomben? Mm, bomben ligger uppe vi har. En övrig typ. Jag klarar lite FP så. Sitter. Ja, jag gjorde ju mycket den här rundan. Dennis, I don't like you. Men vi sitter inte och klagar på dem nu. Nu kör vi. Okej, okay, vi får en runda till. Eller helst två runder till. Jag kunde droppat. Hoppen. Kan du droppa nu? Ja, okej. Tack. Vi går outside. Ingen håller mig av där. Jag dock ingen... Nej, jag har bara svart. Klipp. En main. Shit. Alltså jag suger på AV. Igen i alla fall. Nice. Go. En heaven. Men, dude, please fucking help me. Where is yellow dude at? One guy is on the ground. Yeah. Ja, båda vid dem. Oh my god. Both ramp. Grenade! Oh. That guy was also over there. Upp på nu. Time's running. Tick tock. Ah, just det att man inte kollar åt. Ja, det var nära. Det var bara en kille kvar va. Det är sluna, vi måste köpa. Vi rushar in av, Du droppar bomben Dennis. Fort. Jag köper bomben. Här. Gör sin event. Är det bättre att rusha med mig också? Yep. Nej, vänta, du har vapen så rusha inte en event. Det är inte värt det, Jo, det är värt. Kom. Okej, men jag ska ta upp också. Är du nere? Japp. Yep. Jag kommer nått, men... Jag har inte plantat den. Är det sånt att sönder väntan? Jag kommer ner nu. Nej, vad pinsamt. Va? Han sitter där. Runkrum. Minus 30. Ja, ingen om. Nu kommer han. Då har han. Skynda dig, rush in där. Ah, vad synd. Ja. Godolf. Ja, vi försöker fyra runder. Ta kassa på CT. Godolf. För er som inte vet så är det här en extremt stor CT-map. Så, och vi på CT, just nu kommer vi till CT. Vet du, counter-terroristerna, så. Vi får hoppas att det går bättre. Nu gäller bara att vi håller jävligt bra, för vinner vi inte den här rundan, då kan det vara lite... Ja, då kan det gå lite mindre bra. Shit, håll på kniven om. Jag tar också. Gör det. Jag har 30 fps, kul. Nu gick det.
Det är A, det är A, det är A, det är A. Oh my god, vad ska jag göra? En är ner i alla fall. Oh shit, ni har ju det, ni har det. Bra, bra, bra. Good job, guys. Good job, guys. Farmas. De har ju typ en miniklan. Den är Sie. Ja, jag tar även då. En outside. Shit, de bara kör. Aj, en klock. Alltså farmasen, den är, tycker inte du att den är för bra? Jo. Den är jätteop. Fast weak eller inte. Ja, det är bara att skjuta ner i marken egentligen. Det är inte så jättesvårt. Jag tar också. Jag kör. Och jäkla grönor kan man ut kapp med. Ett poäng. Jag sticker ner B. Är det dem? Japp. Yep. Ja, oh, herregud, vad gör de? Wow! En är död i alla fall. Oh, ni har den, ni har den, ni har den. Ah, ni har den. Den sa det. Last guy, silo. Sista, det sista. Åh, oh, bra Dennis. Skitbra. De köpte va? Eller? Ja, de köpte inte. Gör de inte? Nej, de fick typ alla vid ramp och sen tog de upp vapen. Jag tror det var en vid ramp, eller? Nej, det var två. Okej. Okay. Köper. Ta outside. Ja, bra outside. Han har säkert en AB eller någonting. Eller typ en scout. Mm. Eller? En outside. Bra, bra. Jag tror silo. Lobby. Var kom flashen från? Ska du ha en ramp? Yep. All ramp, I think. Åh, herregud. Wow, wow, wow. Sätter mig bara, säkert skulle. Jag kommer ta av bomben och död. Jag vaktar secret. Jag chillar här så länge. Trött. Lång dag. Åh, oh, jävlar! Det kom in en kille där. Sista runkrum. Vadå? Sa du? Ja, fint. Ja, alltså, höll inte ni B? Jo, jag höll. Men alltså, hur kunde han komma in där? Jag tror bara var en kvar, så jag bara laddade runt. Du får droppa. Ta på M4. Vad vill du ha? M4? Ja. Tack. Jag kör ut. Oj! Du driver, jag orkar... Ja. Nej, ja. Jag råkar köpa. Kul. Misstag. Tog han upp det där vapnet för han vill ha dropp? Jag vet inte. Den skiftar från 30 fps och sånt där hela tiden. Wow. Ja. Nice. Ni har det här. Ta det bara lite lugnt. Det fanns en av. Det är död. Nej, vad fan. Det är bara du kvar. Cup heaven. Nej, jag gör inte det.
Var det en person eller såg jag fel? Jag såg fel. Det är typ buggar. Hot. Jag säger väl. Jag var så illa. Köp ingen autosniper. Du får droppa en förut med. Eller farmas eller någonting. Droppa farmas med. Jaha, tack. Generöst. Det är fyra ronder nu, nu tar vi det här. Hon kan rusha in på igen, det är bra för dem. Göm den någonstans vid heaven, alltså typ min och törn. Mm. Hatten. Gröna vill typ rusha vid kills. Någon, har väl, någon håller väl outside. Orange, lite grann kanske. Men vart var han? Oh my god, vad pinsamt! Nej, varför sprang jag och sköt? Ibland har man så här lite lucky sprays, ja, men det hade inte jag där tydligen. Jag är ledsen. Ja, vi måste äcka. Jag är svensk. Jag var i radio. Eller vänta, säger vi. Autoshotgun. Den här kommer. Ja, någon svenska. Flashar dem. Jag fotstyger dem. Steps i lobby. Jag är död. Rusha. Ta lugn. Ah, det är minus 96, minus 96. Ni har ju bomben, det är sjukt bra. Håll bara, nej nu pushar han. Han kommer bakom. Håll. Sitt bara. Oh. Han minus 96. Tror jag att det vann. Om vi ska vinna det så måste vi... Får vi inte förlora någon mer. De är bra, de vi möter. Ja, vi som går ett teammate. Ja, orange och blåa kanske inte. Man ska inte klaga. Fan, 3-17. Ja, det kanske är lite. Men jag har inte fått någon kill på CT. Jo, en kill. Med farmasen. Ja, han kör inte valna. Alltså, pusha inte på ramp så mycket. Bra. Flash in i A. Jag kommer även. Jag är där. Pusha inte. Var det en kropp? Var det en kropp? Fy fan vad rädd det blev. Vart tog han? Han lägger där. På ramp nu. Jag sticker ner B. En main. Jag sitter med B. Herregud. Det är 4-3, vi borde ha det. Ja, där var han. Någon kommer B, va? Den är slut att skriv. Bättre att spela. Vi ram, på ram. Ja.
Jag vill ta ut mig. Bra, bra, bra. Good job, guys. Någon som behöver dra. Ja, men den är slutat screen. Det låter så jävla högt. Okej. Jag tar dem. Pusha inte. Nej, jag smuckar bara. Ja. Båda den här tjejen kills. Nice. Jag är nere i B. Jag sitter här själv. Det är lugnt. Bra där. Get someone from ramp, come to A. Någon smoke mail? Mail? Ja. Går de B eller? Så här kör du. Steps i A. Ja, så går de ramp. De går ramp. En outside, vad fan gör han där? Ramp, heaven. Dör inte Dennis. Jävlar. Men... Tyst, tyst, tyst. Va? Plantar de A? Ja. Vad sa du inte det? Va, men du, jag tror du visste det. Men hur skulle jag veta det om jag satt på B? Men jag tror du typ skulle save honom någonting. Ja. 9-15. Från Tyre. Ja, då måste vi prestera jävligt bra. Men alltså Dennis, rushar inte för mycket. Det är det jag inte gör. Vem är det som rushar? Är du orange eller? Ja, alla rushar. Alltså, jag sitter, jag rushar aldrig. Det är... Grön är ganska ivrig. Stannar vi ram till hela game? Eller hela runda? Jo. Men... Alltså om du ser många, går inte på dem bara för att typ få en och sen dö. Det är bättre typ sitta kvar tills som kommer dit. Vi ser att vi ska inte rusha. Jag är nästan med dem. De kommer. Heaven, heaven. Jag kör dem. Okej, okay, det är grejer här också. Okej, okay, kom A. Det var en som kom A. Ja, du driver. Nej, nej. Va? Minus 22 på en och minus 45 på... Alltså, va? Varför spelar som en kratta på riktigt? De är så low. Alltså, de är... Nej, vad synd. GG. Oh, ja. I alla fall, om ni gillar videon, glöm inte att gilla videon. Det är inte vinster varje gång, lite tråkigt med förlust då, men ja, vi spelar vårt bästa, i alla fall jag. Så lämna en like om ni kollar hela vägen, och hur kunde vi ha en silver i vårt lag? Varför hade vi det? Ja. Ni får det så bra, vi ses i nästa video, hej då!